drag. Det var ju länge sedan. Ja, mycket. Tjena, tjena. Hej, hej. Hej. 2,5 år sedan. Är det så länge sedan? Sen han var mörkhårig. Nej, det är nog tre. Ja. Ja. Är det länge sedan? Ja, det är. Vi sitter och funderar när vi träffas alla fem. Ja, det var ju i och för sig hemma, men det var ju alltså före corona. Ja. Och det är ju... Då på sommaren. Så. Allt ja. Roligt kan man räkna bort 2 år på en gång. Det blir 3 år till sommaren då. Det blir 3 år till sommaren. Ja, du ser. Ja. Känns det som att ni behöver repa mycket eller sitter allting ändå? Ja, sitter ändå. Ja, det är väl lite dags att repa in. Vi har ju några låtar som vi har tänkt prova nu då, och det funkar väl hyfsat i alla fall. Ja, vi slutar samtidigt. Ja. Det brukar vara inte det första. Det är en bra början tänkte jag säga. Fan ute efter nu. Nu ska vi stå på det här då, vet du. Nej, lite längre bak säger jag. Lite till. Och filmar vi Mackmyra i en sväng? Ja, gör det. Vi känner ju väldigt mycket för just Mackmyra. Åtminstone Fredrik och jag. Och
Nu har vi druckit ur Stigs fat, va? Så att det gläds vi inte så mycket åt längre. Men... Han kan väl beställa ett nytt nu? Ja, jag beställer ett nytt. Jag tycker det, där, det var gott det där, Stig. Det kan du ta till dig. Men du, Mackmyra, ni hade någon låt som hade med Mackmyra att göra, eller? Mackmyravalsen, ja precis. Ja, det är som... Det är som så vi tänkte, där måste vi absolut spela i Mackmyra Whiskyby om det går. Ja, och då har du ditt livsförråd av whisky garanterat, eller? Troligen inte. Jag har erbjudit dem tidigare att mejla till dem att vi har spelat in en CD-skiva med låten Mackmyravalsen, men jag fick inte ens ett svar, så de var nog inte så intresserade av sån här kulturmusik. Men det är väl så. Fast vi var aktieägare, både jag och Fredde. Ja, vi får se, det kanske efter det här kanske du, de får upp ögonen. Så kommer en låda. Ja, exakt. Ja, det är väl det minsta man kan begära. Ja, men det ska bli trevligt. Han var ju en duktig låtskrivare också. Ja, jag var skivan hemma. Arbete söner blir det, va, eller? Ja. Thank you.
Peters Dragspelsservice har öppnat en ny lokal. Han fick ju hela våningen, tänkte jag säga, källarvåningen översvämmad. Jag tänkte vi skulle åka dit och kika. Mm. Har ni använt sig av honom eller en kompis? Liksom? Nej, men jag köpte ju ett nytt dragspel av honom för ett år sedan. Mm. Så att det är en kompis, duktig dragspelare. Ja, och nu vi åker vi hälsa på lite. Ja, det gör det. Ja, nu blir vi källarband nu. Ja. Underground musik nu. Hej! Kul att se er. Vad håller ni på med för tok då? Är det någon... Det undrar vi ju. Det är väl ett sånt här avsnitt av Hälsingar. Säsong 3 på gång. Jag följer ju det. Det gör det. Sa vi att vi skulle ge lite reklam åt dig. Vad snälla ni är. Verkligen. Vi genererar jobb behöver ju inte skylla på oss. Nej. Om du går in i väggen. Var ligger det här någonstans? Vad är det för adress? Det är Fleminggatan 19 här i Gävle. Det känns ju som det är minst 2 år sedan vi... Eller jag visste... Mm. Ja, jo, men så är det ju på grund av pesten. Corona. Det är så kul också att ni kommer nu, för att det här är ju verkligen nu då. På måndag öppnar ju på riktigt. Ja, jo, vi såg det just det. Att det ska öppna på måndag. Jag tänkte, men kanske är det. Flera goda vänner. Imorgon ska vi träffa jag, Anders Larsson, Sören Rygren. Och på måndag kommer Bengan Jansson hit från Leksand. Eller var han bor någonstans nu då. Så. Ja. Är du sugen på något nytt eller? Ja, det har väl alltid. Men... Hur många har du? Ja, jag tror en. Hur många dragspel har du? Nej, jag har inte många. Jag har 3-4 stycken bara, någonting tror jag. Barrikaderna. Hej då.
Vad kan du berätta om det här huset då? Jag kan inget annat än att det är Ferdinand Boberg som är arkitekten, men kåken är ju häftig. Vad är det i den nu då? Det är brandstation. Som barn fick man ju komma hit på studiebesök och titta hur de åkte på stången från övervåningen och ner. Ja, men tack för den här dagen. Det var ju trevligt att vara i Gävle. Ja, jättekul. Ja, men det är skönt att komma hem till Stocksbo, va? Ja, lite mindre trafik. Då. Det var ju himla snyggt alltså. Det vart lite bättre nu när jag var med. Ja, jag tänkte säga det till dig sen. Men... Ja, jag kanske sa bort mig nu. Ja.